Ja, jag vill ju ha Halimone i form också. Jag vill inte rida henne för att jag tror hon känner sig kränkt då, va? Och man ska ju inte kränkt. Det är ju modernt nu att känna sig kränkt och bli kränkt och bli påhoppad. Jag kan bli påhoppad. Det spelar inte mig nu då. I alla fall. Och då tänkte jag så här. För att få henne i form, hur gör vi då? Jo, vi tar en form. Ah! Halimonen. Halimonen. Titta. Va? Ah! Va? Ah! Titta. Halimonen i form. Bara sådär. Alltså, titta. Vad bra. Jag är så smart.